Oj, men vi ska veta att dansken har alltså 55 matcher, vunnit 51 av dem igen. Men vilket rekord på Genghis Khan, Askerov som han kallar sig för. Ja, han har ju gått i allt. Han har 5 fighter i karate, 5 i MMA, 40 i boxning och 150 amatör Muay Thai och 103 i professionell Muay Thai. Och han brukar inte ge 1 centimeter gratis till motståndarna i ringen. I den röda hörnan, i de svarta byxorna, har vi Jabbar Askerov. Mohammed här gäller att sätta pressa på Jabbar redan från start och inte låta han få släppa loss de här. Han så långa serier, avslutar ofta med sparkar. Ett lågt slag från Askerov. Oj, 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 där satt en riktigt bra low kick. Och nu har han fått träff på bakre benen här på Elmir. Han träffar också i huvudet på Emir. Oj. Helt otroligt. Oj, han bara svänger Elmir i golvet. Och det här, Åke, det här varför han är en av världens bäst betalda fighter. Han träffar återigen med en kick upp mot låret. Hela auran är våld kring Askerov. Ja, minst sagt. Nu ska vi se vad Elmir har lagt upp för taktik här för att få stopp på Jabbars framruscher här. Och du ser, han är obenhörlig när han sätter igång. Och då börjar han lägga större tryck mot dansken. Som får ordergivning från hörnan, men han vet att han är ute i trubbel. För Elmir är ingen knockout-fighter. Han har bara vunnit 10 av sina 51 matcher på knockout. Och här blir han, titta, kontrollerad av Askerov. Och han har fått en lite nervös blick här, Elmir, ser här emellanåt att han har inte hittat in i matchen än. I den första ronden av 3 blir han slagen i kroppen av Jabbar Askerov. Ja, hygglig kick där som plågar låren kanske lite grann på ryssen. Ja, han gör det mycket. Han ger bort lite av de här sparkarna av låren för att kunna antingen plocka benet eller svara med en stenhård slagserie. Så det är ofta att han går och tar några low kicks för att kunna sätta några slag. Kanske inte... Oj. Återigen ett ganska lågt slag från Askerov. Så han fångar benet här med samma hand och byter till en vänsterkrok. Riktigt fin teknik här av Jabbar. Oj, där lever han farligt Elmir. Men han är med i matchen här, Elmir. Han blir inte träffad allt för hårt. Det där är riktigt kraftigt. Och här ser man efter en sån spark hur Elmir börjar gå platt på främre foten. Slutsekunder. Han blir träffad. Där blev han groggy. Och så han blir riktigt groggy i slutet av första ronden, men går till sin ringhörna. Och det var nog tur att det inte var 1 minut kvar av ronden för Elmir. Men det är Askerov som dominerar och driver matchen. Ja, och det är ju sen när man möter en kille som Jabbar. Man har nog en riktigt stor respekt när man ser det här rekordet som motståndare. Så att jag tror den här ronden Elmir, nu kanske nerverna släpper lite och han kan leverera lite mer i nästa rond. Men han har varit med hela tiden här, Elmir. Även om han har fått tag emot en del hårda sparkar och slag. Och Jabbar har ju Jocke Karlsson här i hörnan. De blev ju bästa kompisar. De var båda med i den här dokusåpan Contender Asia där, det var där Jabbar blev känd bland annat. Han slog igenom som fighter. Och även Sasha Lindgren i hörnan. Som är ett känt namn och ansikte i svenska boxningskretsar, fightingkretsar. Andra ronden och första ronden som gick enligt domarna. Nu kommer till Askerov och försöker hoppa in. Nu kommer Askerov. Och så går han då och träffar med vänster. 2 gånger vänster då är det räkning. Då är det räkning. Han träffar med vänstrar i huvudet på Elmir och då blir det räkning. Vilken tempoväxling.
Han går ut som ett vilddjur, Askarov, när han får vittring på blod. Domar-siffrorna från första ronden är tydliga. Nu går vi in i det som är avgörande kanske för hela matchen. Ska Emir klara sig genom andra ronden? För det är en tempoväxling. En low kick som öppnar upp för övervåningen nästan. Han släpper garderingen och Askarov var på väg att släppa bomber mot huvudet. Här kommer de. 1, 2, 3, 4, 5 slag. In i kroppen. Tunga kroppsslag. Knä mot kroppen. Men nu vaknar Elmir här. Jag tror att han blev trött här på att få ta emot stryk och har insett att enda vägen ur det här är att fightas själv, tror jag. Vänster som är på väg att landa i huvudet. Han undviker den, bra parerat av Elmir. Dansken i de vita byxorna. Från Roskilde med ett riktigt präktigt bra proffsfacit. Men han har inte en chans när det gäller att hålla sig på benen i den duellen mot Askarov. Nej, det där gör han bra, Askarov. Han har riktigt fina svep och plockar ner ofta sina motståndare i sina matcher. Nu är Elmir med här och det är det här han måste göra. Han måste vara med och fighta. Om han ställer sig och bara tar emot så Askarov kommer äta upp honom. Och Askarov tvingar Elmir mot repen hela matchen här igenom. Han blir så pressad av ryssen. Försöker han kontra, men ryssen bara visar att jag tar det där, kom igen. Helt otroligt, han är... Ja, det är en maskin, ja, det är en maskin. 26-åringen från Dagestan. Träffar med en liten höger uppercut som inte skadar Elmir på något sätt. Oj, den där low-kicken, det var nog bland det värsta jag sett. Det svullnade upp direkt på Elmir här på låret. Och fint knä av Askarov. Och hoppar in ett knä upp i bröstet. Och en low-kick också som fungerar. Och det är en stark andra rond. De där killarna tycker om varandra. Det är en riktigt bra respekt i ringen mellan Emir och Askarov. 2 ronder av 3. Och Elmir har ju bara ett vapen. Han måste gå på offensiven i tredje ronden. Ja, så är det. Och här är 2 ronder i säcken till Askarov. Men han har ju inte lyckats slå ut Emir. Han är med i fighten och han lämnar ju stora luckor, Askarov. Guard finns inte i hans vokabulär, höll jag på att säga. Men han kan ju ta en smäll, det är därför han går med händerna som han gör. Och det är ju roligt att se när en kille som bjuder till fight som han gör. Nu måste Elmir riska någonting för att försöka vinna matchen. Och då kan det ju öppna sig ytterligare för Askarov Jabbar. Träffar några sådana här low kicks till alltså, så kommer det nog ta slut. Tunga kroppsslag. Du ser vilken fin variation han har hela tiden, Åke. Det är knän, det är sparkar i low kicks och så hans blicksnabba slagserier. Det är återigen en low kick och då får han ordentligt ont. Han får ordentligt ont, Elmir. Och det här kan vara slut här. Ja, det kan vara slut. Ja, det är slut. Ja. Det är slut. Det verkar vara slut. Ja. Det är slut. En low kick stoppar Elmir i tredje ronden. Han kan inte fortsätta. Aj. Han får ruskigt ont efter den sparken från Askarov efter bara 40 sekunder. Jag såg det i början av ronden. Träffar han några sådana här tunga till så kommer det ta slut. Titta på hans lår här. Det är helt svullet. Återigen, det som avgör matchen. Den här sparken där. Och du ser vad han gör. Han har hela vikten på det benet också. Han sätter upp honom så att han står på ett ben och så prickar han det benet stenhård. Och han bara gav upp. Ja, det fanns inte en chans. Det går inte att fortsätta efter sådär. Det låter som att det är lättare sagt än gjort, men det går inte att fortsätta. Och då har han visat upp sig. Vi hade
allt på känn att det skulle vara en svår uppgift för Mohammad Elmir från Danmark. Och det bekräftade Jabbar Askerov i tredje ronden genom en våldsam spark på låret på Elmir. Och då ger dansken upp och vi har rysk segrare i Linköping i förmatchen till titelmatchen med Alex Harris som kommer runt hörnet. Ladies and gentlemen, a round of applause for both fighters. In this fight brought to you by Scandinavian Nutrition, we had a TKO 47 seconds into the third round. Winner, Jabbar Askerov! We also have David from D-Brand here to give out some prizes after the interview. Jabbar, it's always a great pleasure to see you fight. I've seen you fight a lot of times. Never, never, never a boring fight. It's war all the time. How do you keep fighting, keep coming motivating, keep coming and making great shows? Well, I know I fight for my... It's a pleasure for me to fight in Sweden always. It's my kind of, you know, almost my own show because I'm promoted by Rumble of the Kings, and thanks a lot to invite me here. What keeps me motivated? I know people remember only champion and only when you're good, so I don't want to be down, I want to be always winning. So people remember as a great fighter. Thanks. No, you shouldn't thank us. We thank you for coming fight here. Thank you for coming, making great fights. When you fight, all techniques are with bad intentions. Every blow is hard, every kick is hard. How do you do it? Well, I want my opponent to test my power, so that's why, you know, I give him like as a present. That's it. Well, I tell you one thing, Jabbar, you're not invited to my birthday. I'm sorry. Thank you for coming and fighting. I'll come, I don't need invitation. Thank you. Stor applåd för en av världens absolut tuffaste fighters. Here to give him the prize, David from D-Brand. Nu hör vi alltså Jabbar Askerov som sa att han vill att motståndarna ska utmana hans kraft, hans styrka. Därför ger han dem små presenter i matcherna. Det lustiga i han här var ju att Mohammad Elmir stod och applåderade Askerov och fylld av respekt för den här killen som är ett uppskattat namn. Ja, jag förstår Elmir. Det är så imponerande, så även om man får smörj